Berätta lite grann om hur Move kom till. Vi såg The Mamas förra året när de uppträdde med John. Mm. Och när vi hörde att de skulle bli en egen grupp så kände vi att alltså, de här måste vi skriva någonting till för att de är fantastiska. Ja, och sen fick vi veta att de hade inte hittat sin låt än och det var ändå nära deadlinen när det skulle skickas in liksom. Men då gick vi in i studion och specialskrev låten till dem. Så att det är så skönt att de också ville ha den för att den var ju skriven till dem. Ni är ju båda soloartister. Vill ni vara med Mello själva som artister? Det är inte omöjligt. Jag vet bara inte om det har varit rätt tid än, men jag stänger aldrig den dörren. Och jag säger samma sak. Jag läste en intervju i veckan där ni berättade lite grann om ert låtskrivande. Och jag fattade som att när du kom ut, då kändes det mycket lättare. Ja, jag tror att jag blev en mycket bättre låtskrivare av att komma ut. För att jag vågade nästan inte skriva personliga saker. För att det var nästan så att man var rädd för att om man grävde för djupt vad som skulle komma fram. Men när det väl hade löst sig på det privata hållet så blev jag i mitt jobb också mycket ärligare. Och då tror jag att musik är bättre liksom. Absolut. Jag kommer ihåg att när jag var 14-15 där och skrev, då var det låtar som Always on the Run och man hade titlar som verkligen, man förstod att Melanie kommer ut. Men det tog några år innan man vågade säga det högt. Men wow vad det gör. Det är ju rätt lätt att skriva liksom neutrala låtar, men har ni någon gång tänkt att ni ska skriva liksom låtar där det finns pronomen med som man verkligen fattar? Ja, min nästa singel. Snyggt! jag har också i min Prosecco-låt Man on Man. Så att, det var nog första gången som jag liksom hade något specifikt att det handlade om en kille. Men det är, alltså, det är ingenting som jag är rädd för att göra. Utan nej. Och jag tror att man har ju olika människor, artister i rummen också när man skriver till andra. Så att, är det så att man vet att det är en person i community liksom, som är HBTQ+, så ställer man ju alltid frågan också. Hur hen vill vinkla det. Så att nej, stänger inga dörrar för det. Jag försökte tänka efter. Det finns bara en person som har sjungit öppet liksom, och använt just pronomen i Melodifestivalen. Och det är Christer Björkman 1999. Så det kanske är dags nu att vi får en till sån låt. Men något faktiskt. Det låter ju helt sjukt att du säger så. Ja, det låter helt sjukt. Ja, det måste vi ändra på. Vad konstigt! Ja. Eller vad synd! Du skriva med tjej nästa år. Ja, men vi kör båda två så är vi med.